Du måste nog skicka en fantombild på praktikanten till ryssarna. Jag tror inte de orkar med att ta hand om praktikanten när de släppt praktikanten fri. Måste du se till att han har stövlar och att han inte smyger undan och dricker Red Bull. När det som inte får hända hänt, praktikanten har klämt en Power King. Sedan får han inte hålla på att trampa sönder allt han ser. Om han börjar dra sönder saker får du dra honom i öronen, tror man får göra så om de blir för besvärliga. Gunvald Larsson borde nog ta fram en fantombild på mördarens hund. Jag misstänker att hunden är inblandad. Jag säger inte nej, jag säger kanske, kanske. Men idag ska vi åka upp mot Stora Älgsjön. Vill du hänga med och se vad jag hittar där? Nej, det vill jag helst inte göra. Här försvinner vägen upp mot Älsebo, mot Stora Älgsjön. Jag står här. De kommer fram och ser åt mig. Ska du inte sova? Nej, jag måste hålla vakt. Jag måste hålla vakt. Nu är du tyst. Nu är du tyst. Nej, nu börjar dagens äventyr. Det första vi stöter på är ett ställe som heter Vitmossen. Vitmossen, känd boplats 1791-1856. En gammal badtoffel, den är inte från 1856. Det är någon som har kastat den. Kastar skit omkring sig, alltså badtoffler. Spring och strö badtofflar. Jag ska inte ta upp den där badtofflan. Det är inte mitt ansvar att gå och samla in badtofflar. Jag skiter i alla badtofflar. Jag skiter väl i alla badtofflar. Slänga badtofflar så mycket de vill. Få strö badtofflar omkring. Så jag skiter i det. Slänga mycket badtofflar. Nej, nu får jag lugna ner. Vi ska ut på äventyr idag. Där var Vitmossen. Och finns det inte mycket mer än en gammal badtoffla att reta upp sig. Här börjar inte bra. Börjar inte bra. Hon kom över mån. Sjöng Kontakt en gång på 1970-talet, tror jag. Och sån här vagn, det är nostalgi. Det är 60-70-tals nostalgi. Är det inte det? Nu för tiden är det ju andra tongångar. Nu är någon rappare som har fått en spik i foten och står och skriker. Hon kom överhuvudtaget inte alls. Jag kommer till en boplats som heter Mån. Därför jag kom på det där med Kontakt och hon kom över mån. Spik i foten, vet du. Ja, just. Mån, känd boplats 1886-1943. Ja. Men det som är häftigt här inne, alltså. Inne i huset har det vuxit upp ett stort lärkträd. Så jag förklarar hur jag vet att det här är ett lärkträd. Ja, de har små kottar. Då säger du. Ja, men granarna och tallarna har ju också kottar. Ja, men de har inte sån här kottar. Det är lärkträdskottar. Det här var riktigt fint. Nu ska vi läsa på skylten vad det står. Jag har en sån här gammal Fiskebyskylt 1964. Älsebo såg. Sista brukaren avflyttade 1937. En liten speciell känsla att veta att jag står inne i det som en gång har varit ett hus. Små granar och stora granar har vuxit upp här inne. Jag tänkte ju säga ett plommonträ. Det sitter små röda bär. Finns det något som heter mullbär? Nej, jag vet inte. Nej. Riktigt stämningsfullt här vid Älsebo sågar. Här har nog varit en liten syrenbärså en gång i tiden. Här satt man och drack punch när man hade jobbat färdigt på lördag eftermiddagen. Va? Var det så, tror ni det? Men här nere har vi en gammal matkällare. Jag kan tänka mig att det är rätt så många som är rätt så trötta på alla de här gamla matkällarna som jag letar upp. Men det är ju så, vad man än gör så. Alltid är det någon som blir missnöjd, minst en alltså. Jag försökte hålla mig i en busk och fick en sticka i fingret. Ja, inte helt ofarligt att vara ute på såna här expeditioner, va. Matkällare till. Innan jag åkte iväg läste jag tidningen. Man blir ju orolig när man läser tidningen. Det händer ju så mycket hemska saker. Och idag, va? Var det någon som har bitit en vakt i benet och inte släppt taget? Vilka hemska saker det händer i världen, alltså. Vilket världsläge det är, alltså. Nej, jag vill ha sådana nyheter som gör att jag känner mig trygg. Sådana som kommer hela tiden, sådana här återkommande nyheter som man känner sig trygg med. Vad är det då? Ja, det är någon som har kört in i vajerräcket med bilen. Brukar det vara varje dag. Och då känner jag mig trygg, alltså. Nu går vi och letar efter sågen, vart den låg. Välkommen till Ämtefall, står det. En naturreservat här inne. Här inne ska sågen ligga. Jag ser en skylt redan. Älsebo såg 50 meter.
Jag är ju bara ute och spanar för att uppleva saker. Själva äventyret med det här är ju att vara ute och leta efter saker. Så i den här filmen, eller i de här filmerna, berättar jag inte så mycket fakta om saker och ting. Kan komma vid ett senare tillfälle. Den här sågen har säkert en väldigt intressant historia, så vi tar vid ett annat tillfälle. Går och letar efter skogstorpet, en sån här skylt. Hittar ingenting, så det ser lite mörkt ut. Ser ut som en gammal väg här faktiskt. Här uppe känns det som det kan vara något. Här måste vi gå upp och kolla på den där lilla knallen. Spana upp, där ser jag någon skylt där uppe. Nej, men vi klättrar upp. Jag ser något bakom granarna. Jag kan inte beskriva den där känslan. Man får syn på den där skylten. Bara dyker upp bakom granarna. Spana in bakom granarna. Oj, oj, oj. Känd boplats. 1850-1823. Skogstorpet. 1823 ligger bara lite sten på här. Som vittnar om att det har legat lite tusen gång i tiden. För länge sedan. Ja, 1823 är det för länge sedan. 1970, 1960 är det för länge sedan. Var det för länge sedan man spelade vinylskivor? Det har blivit populärt igen. Har ni Grateful Dead? Sitter ni och diggar Grateful Dead? Tänkte att de skulle spela in sin första LP, sin första vinyl. Vart problem? Kortaste låten var 12 timmar, tror jag. Jag vet inte, men lång var den i alla fall. Alldeles för lång. Så de kunde inte pressa in den på en vinylskiva. Nu skulle du kunna gå och göra hur långa låtar som helst. Det är hiphoplåtar. En 14 år lång hiphoplåt alltså. Det är väl vad som kommer. Ser en 25 liters dunk. Jag är rätt så intresserad av 25 liters dunkar. Nu måste jag plocka upp lite gräs i en rostig ölburk där nere. Här ser jag något annat som jag tycker verkar lite roligare. Har ni sett en luftmadrasspump? Säkert 50 år gammal. Och kolla ett stänkskydd. Ilsonot står det. Sanitary fluid för chemical closet. Det är för sådana här klosetter man hade. Sådana som inte gick på vatten. Sådana här självgående klosetter. Såna här. Ja, utedass kallar man det för. Och något man hällde i utedasset. Det var fint. Undrar vad det här suttit på för en bil eller cykelstyra. Jag vet inte. Ett gammalt fotogenelement. Kommer mossa. Vad fint det var. Har ni sett? Jag smäller av lycka. Bara skruva på knappen så blev det Elvis alltså. En dunk. En halv dunk. En halv dunk. Det är bara halva dunken full av mossa. Konstig. En halv böj. Jag böjer mig ner och lägger tillbaka den där. En halv böj. Det var inte det. Han ville Cornelis köpte. Han gick in på bolaget. Så en halv böj. Hade de under disken. Det var en brännvinsspecial. Så en halv böj. Böjde de sig ner. Tog upp en halv böj till Cornelis. Vet du. Ja. Kolla en gammal Kalles kaviar. Han är säkert sedan 1960-talet. Mera kaviar, annan Kalles kaviar igen. En gammal Kalles kaviartub, mildrökt. Bäst före 23 juni 1966. Nej, det går inte att läsa på. Men gammal är den i alla fall, jag kommer ihåg. När jag gick i skolan hade jag en teknisk lärare. Hon hade en hundkoja. Vet ni vad en hundkoja är? En liten bil sån som Mr. Bean har. Och den fick jag åka med en gång. Berättade hon där för mig att hon hade designat Kalle på Kalle Kaviarstuben. Jag vet inte om det var sant eller om hon bara sa det för att imponera på mig. Det var ju många som ville imponera på mig. Det är ju många som vill imponera på mig. Hitta på såna här saker att de har designat det ena och det andra för att imponera mig. Hon hade radio i bilen också. Precis en sån här radio hade hon i hundkojan, min teckningslärare. Grateful Dead, gjorde hon. Spelade Grateful Dead i hundkojan. Kan ni tänka er? Åka med sin teckningslärare i en gammal hundkoja och lyssna på Grateful Dead. Kan det bli bättre? Nej, det kan den. En evighetsslinga, en evighetsrapp går runt. Pop, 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 pop. Inte i tidens ände. Bara poppa på alltså. Rapp, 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 rapp. Vart är jag hamnat egentligen? Vilka spännande ställen det finns. Jag smyger runt här i Norrköpingstrakt.
Men det här ska jag berätta om vid ett senare tillfälle. Verkligt spännande ställe. Men nästa vecka ska jag åka bort mot Häradsudden. Vi ska inte leta skyltar. Jag kollar på några gamla kartor och hittar några ställen som ser lite spännande ut. Så vi drar söder om Norrköping och du får hänga med om du vill. Jaha. Men det vill du inte. Det skulle jag nog kunna tänka mig. Alltså vill du det? Ja, men det får du inte.